5, 4, 3, 2, 1. Stefan. Ta tuten. Jag har inget ut. Tändningen. Ja, men jag har inget ut. Helvete mig. Åh, vi kommer inte ut där. Satan också. Vad fan. Ja, nu. Vi måste ut. Knäpp. Jag får loss mig själv först. Jag kommer ju ramla ner. Är tändningen på? Nej. Sätt på den. Hallå! Hallå! Ja, de kommer, tror jag. Fan också, Stefan. Jag hänger. Jag får inte loss bälten. För helvete, jag ramlar ner. Hallå! Helvete, jag kan ju fan inte ta. Kan du inte öppna dörren då? Jag får inte upp igen. Jag kan inte. Vill du att jag ska ramla ner på dig? Jag kan inte lossa bälten här. Nej. Jag kommer krossa dig, Stefan. Nej. Men om jag... Jag tänkte skulle hålla din telefon. Hallå! Jävla tröga. Ska jag lossa mig då? Va? Ska jag lossa mig? Ja, det får du göra då.